Då var det dags att summera ännu ett fiskeår, men även att sätta lite målsättningar för kommande fiskeår. Först och främst vill jag tacka alla som prenumererar på kanalen, där jag har över 2,1 miljoner visningar sammanlagt på alla mina filmer. Jag vet också att antalet prenumeranter inte säger särskilt mycket om kvaliteten på filmerna på kanalen, men det är ändå någon sorts måttstock på hur det går. Min nästa målsättning är att nå 10 000 prenumeranter inom 2 år. Men jag tycker det går lite segt, så om ni har lust att hjälpa mig att sprida min kanal till andra fiskeintresserade så skulle jag bli tacksam om ni vill göra det. Och om ni själv tillhör de som inte prenumererar ännu så får ni gärna gå in och göra det nu direkt. Fiskeåret 2023 var ganska segt för min del. Jag var ute på flera filmprojekt som blev misslyckade rent filmmässigt. Så jag har samlat på mig en hel del filmklipp som inte funkar att göra fristående filmer med. Men jag går igenom året i kronologisk ordning så får ni se några av de filmklippen och vad som har hänt under 2023. Så får ni även höra lite grann vad jag tänker mig inför 2024. De första 3 månaderna 2023 så var det ganska dåligt väder. Samtidigt så hade jag fullt upp med att redigera GGA-kampen från 2022. Så det blev nästan inget fiske alls. Utan min första riktiga fisketur blev i april då jag stack ut för att meta plattfisk. Tanken var då att göra en film om hur man får mer plattfisk om man fiskar med lättare saker när fisket är trögt. Men jag fick inga riktigt bra filmsekvenser, så den filmen får vänta. Förhoppningsvis kan den bli av nu under våren. Så vill man ha rejäl spöböj så skaffar man sånt här. Vi ser vad det kommer en plattfisk här. Ska uppskäda. I april skulle jag även göra en film om gösfiske från lite olika vatten. Men vi fick bara gädda på de utflykterna. Den 1 maj var det dags för årets första sutarmete och det började bra. Men som ni ser så blev inte filmandet någon höjdare. Men årets första sutarmete är alltid välkommet. Årets första sutare. 2,4. Jag får en hel del frågor om take-apart-fiske eftersom jag oftast fiskar efter sutare och ruda med den metoden. Då blir det också att det syns ganska ofta på kanalen och då är det många som blir nyfikna på hur det funkar. Skulle ni vilja att jag gör en mer grundlig genomgång av metoden och dess för- och nackdelar så skriv det i kommentarerna nedanför så kan jag prioritera kanske att sätta ihop en sån film om det nu finns något intresse för det. Dagens andra och kvällens andra. I början på maj gjorde jag även ett par filmer om feederfiske. Ett fiske som jag inte har pysslat jättemycket med, men som kan vara både roligt och effektivt om man använder det vid rätt tillfälle. Kolla in de filmerna för att se vad jag har kommit fram till så här långt. Och det kommer att bli nya feederfilmer under 2024. Jag spelade även in en film där jag flugfiskar gädda. Även detta är ett ganska nytt område för mig och jag körde både en metod som heter Dob Daddy där man spinnfiskar med en fluga och sen körde jag vanligt flugfiske. Fisket med Dob Daddy blev aldrig någon hel film, men jag gjorde klart filmen där jag fiskar med flugspö i alla fall. Lustigt hugg. Förhoppningsvis blir det mer flugfiske efter gädda 2024, men vi får se vad tiden räcker till för. Den 23 maj spelade jag in ett avsnitt Häng med och fiska tillsammans med Rasmus där han fångade sin första gädda. Så där beva inte mer, bara dra in den här. Oh my god! Du fick den! Ja, släpp nu ut lina först. Så vi inte har så lång eller så kort lina ut. Gammelgäddan! Gammelgäddan är ett litet yngel, Rasmus. Litet yngel! Ja, här har vi då Rasmus med sin första gädda. 68 cm lång och 2,3 kilo. Ja, yep. Suveränt. Kan du dumpa i den där? Upp.
Den 4 juni var det dags för det första rudametet tillsammans med Mats Simonsson. Kolla in filmen med Mats för att lära er hur han tänker när han fiskar ruda. Cool fisk. Fantastiska fiskar. Ja. Sedan fick jag för mig att jag skulle spela in en serie som jag kallar Jakten på ett PB. Och då tänkte jag att ni skulle hänga med och se när jag försöker slå PB i olika arter. Men det gick inte riktigt som jag hade tänkt mig och i besvikelsen av det dåliga resultatet så har materialet blivit liggande. Men i början på november så satte jag ihop den första delen och den blev väl mottagen av er tittare. Och jag har ytterligare ett par avsnitt inspelade och jag ska se om och hur jag kan få ihop det på ett sevärt sätt. Och där kom mitt bete. Och det var att hålla tummarna. Det tog lite tid men kan ha varit den där sista mäskbollen jag släppte i som drog fram den med hjälp av ljudet. Nu är det bara att ha tålamod här för nu kommer den att käka runt där lite. I slutet på juni var vi med familjen i Tösse och jag och Anna försökte oss på sutarmete i Vänern. Vi fick i alla fall ett par fina sarvar men återigen en massa material som inte blev någon färdig film. Sen blev det rudamete med undervattensfilmning och det blev ingen egen film av det heller. Men jag håller på med en film med jättemycket undervattensbilder som jag tror kommer att vara intressant även för de som inte metar ruda. Där har jag plockat klipp från de här rudafilmerna jag har försökt spela in och jag tror att det kan bli något bra av det faktiskt. Min barndomsvän Stefan Persson var också med vid ett par av passen efter ruda. Han passade på att meta karp samtidigt och lyckades ta hem ett nytt PB på över 16 kilo. En riktig maffig firre och jäkligt kul att få dela det ögonblicket med honom. Där, ja. I mitten på juli var vi 8 kompisar som åkte till Havöysund i nordligaste Norge för att fiska bland annat hälleflundra. En riktigt häftig upplevelse som jag verkligen kan rekommendera. Det finns ganska mycket material därifrån men jag har inte haft tid att börja redigera det ännu. Men det kommer så småningom. Här är lite smakprov i alla fall på när Uffe drillar sin första hälleflundra som mätte 174 cm. Det är han som håller i andra änden också. Fan, det var stor. Nu du får dra över på den sidan. Så jag kan... Juli månad avslutades med ytterligare lite rudamete. Kilo ungefär. Förra året fick jag några väldigt speciella beten av Kalle som har fiskekompaniet i Lund. Betena var en typ av spinnare som man kan förbättra genom att stoppa in dofttablett i dem. Ansiktet utåt för dessa beten var ingen mindre än Bengt Öste som var en av Sveriges största sportfiskeprofiler på 90-talet. Vi kallade spinnarna för Bengt Öste-spinnare och vi gav oss ut för att testa om de verkligen var 5,8 gånger bättre än övriga beten som det stod på paketen. Kolla in vårt test av spinnarna i den filmen för att se om de verkligen var bättre. Och jag kan dessutom avslöja att det är en uppföljare på gång där vi ska testa dofttabletterna ännu hårdare. Sen åkte jag upp till Småland och skulle spela in ett avsnitt Häng med och fiska ihop med Bob och hans son Vincent. Tyvärr var fisket inte lika trevligt som sällskapet och vi fick bara ihop några mindre fiskar. Men om inte Bob och Vincent har slutat prenumerera och titta på kanalen så ska jag försöka komma upp och fiska med dem under 2024 igen, om de så önskar.
Några sommarkvällar satsade jag på att hitta abborre ute längs kusten i Öresund, men jag fick bara några makrillar och ett par fina solnedgångar. Den 16 september var det dags för nästa Häng med och fiska, som gick något bättre. Där fiskade jag ihop med en ung kille som heter Hannes, och det blev 2 filmer från Put&Take-vattnet Smålandsfiskarna. Och är ni intresserade av den typen av fiske så tycker jag ni ska kolla in de filmerna. Det är en liten öring. Det är nytt PB för mig på öring, men jag släpper i den. Vi väger inte den där. Säger vi grattis. Ja, tack. Helgen efter var vi med fiskeklubben inbjudna att fiska i Sunnedamm. Så på fredagskvällen hann jag och Stefan Persson testa på flygfisket i Sunnedamm. Och dagen efter skulle vi mäta upp så många regnbågar som möjligt som en sorts inventering av fiskbeståndet. Vi kan konstatera att vattnet är knökfullt med regnbåge. I mitten på oktober skulle jag spela in ännu ett avsnitt Häng med och fiska tillsammans med en kille som heter Magnus. Men Häng med och fiska-avsnitten verkar ha drabbats av någon sorts förbannelse och även denna gång gick det inte som planerat. Hela lördagens fiske blåste bort och på söndagen så var väl fisken så förvirrad av allt blåsande att de inte alls var sugna på våra wobblers. Det blev bara 2 ynka fiskar denna dag. Men återigen en supertrevlig dag och förhoppningsvis har Magnus tid att ta mig med ut under 2024 också någon gång. I slutet av oktober skulle jag spela in en film om hur jag markerar ut grund med boja för att effektivare kunna fiska av kanterna på grunden. Men givetvis fick jag inte en enda gädda på grunden utan det var när jag började fiska utanför grunden som det hände saker. Och då hade jag för länge sedan tröttnat på filmandet och packat ihop kameragrejerna. Den 29 oktober skulle jag spela in ett avsnitt Reliving My Fishing Diaries nere i Falsterbokanalen. Och då var det på dagen 40 år sedan jag gjorde den anteckningen. Tyvärr så blev det ingen fisk alls och därmed blev det inte heller någon film som jag tyckte var värd att sätta ihop. Men jag kommer att göra ett nytt försök nästa år. För det mesta när mina inspelningar blir alltför raljanta eller sarkastiska så får ni aldrig se dem. Men denna snutt kan jag väl bjuda på i alla fall. Tjena! Ni som har följt kanalen ett tag, ni vet om att jag ibland hänger upp mig på sådana här ord som blir lite modeord. Downsiza. Rätt vad det var så skulle alla downsiza. Man skulle downsiza både det ena och det andra. Och sen var det sökbete. Rätt vad det var så skulle alla fiska med sökbete. Det var sökbete hit och sökbete dit och Instagram fylldes med det här är ett perfekt sökbete och så vidare. Och nu ska ni då få gissa vilket ord det är jag hakat upp mig på här. För idag så har jag en box framför mig. Och vad kan man göra med en sån? Vilket ord tror ni det är jag söker? Just det, unboxing. Så idag ska jag unboxa den här lilla kartongen som jag faktiskt inhandlade hos Utklasad. Han har en liten webbutik numera. Han gör inte bara bra YouTube-filmer, han har även webbutik. Och vad är det då jag har införskaffat? Då har jag införskaffat en sån här Westin Escape Cam. Så småningom blev det dock en film där jag testar kameran lite snabbt och ger mina första intryck av den. Förhoppningsvis kan det bidra till att andra som funderar på att köpa en sån kamera får lite lättare att ta beslut. Det sista jag filmade under 2023 var några snabba kast med Westin-kameran inne i Malmö kanal. Och även om jag inte lyckades lura någon abborre till hugg så kan jag i alla fall konstatera när jag ser bilderna att jag fiskade på platser som höll fisk. Och ni kan ju kolla bilderna från Malmö kanal medan jag avslutar snacket här. Några av idéerna inför 2024 har ni redan hört, men som vanligt har jag en lista med saker som jag vill fiska och filma som är mycket längre än antalet lediga dagar på året. Så vi får helt enkelt se vad tiden räcker till för. Men förhoppningsvis kommer en del av det material jag redan har filmat att komma ut nu under början av 2024.
Hoppas nu ni fortsätter att följa kanalen och hjälp mig gärna att få fler tittare genom att rekommendera mig för andra eventuellt intresserade. Kommentera gärna också om vad ni vill se mer av här på kanalen, så ska jag se om jag kan tillgodose det. Tack så mycket för att ni har tittat och gott nytt år på er!